Nästan var fjärde ung tjej är utsatt för brott i sin relation. Det kan vara fysiskt, psykiskt, sexuellt eller digitalt våld. Mäns våld mot kvinnor börjar med killars våld mot tjejer. Trots detta har det gjorts mycket få satsningar för att motverka killars våld mot tjejer. Martin börjar inte slå när han är 45. Hans beteende kring makt och kontroll börjar långt tidigare. Och Martin skulle uppleva omedelbara konsekvenser av sitt brottsliga beteende när han vid 14 års ålder börjar trakassera sin flickvän med hot på sms. Eller när han vid 16 års ålder slår och våldtar henne. Så skulle vi kunna börja förebygga mäns våld mot kvinnor och dessutom skydda så många fler tjejer från att bli utsatta. Vi på 1000 möjligheter har tagit fram en nationell stöd- och kunskapsplattform som heter ungarelationer.se. Majoriteten som tar kontakt med vår chatt är unga tjejer som blir utsatta för våld av sina pojkvänner. Den vanligaste formen av våld som de berättar om är psykiskt våld, följt av fysiskt, sexualiserat och slutligen digitalt våld, ofta i en kombination. De flesta är under 18 år, alltså barn, och har oftast inte berättat för någon annan om våldet tidigare. Forskning visar att huvudorsakerna till att unga inte berättar om våldet är att våldet ses som ett privatproblem, eller att man saknar förtroende för vuxnas eller professionellas kompetens. Det kan också handla om att man vill skydda den som utövar våldet eller relationen man lever i. På vår chatt kan de unga vara anonyma och möta specialistutbildade personer som tar dem på allvar och är tydliga med att det aldrig är deras fel att de blir utsatta för våld. Till chatten på ungarelationer.se kan den som utsätts, kompisar som känner sig oroliga, men också den som utövar våld vända sig. Att nå de våldsutövande killarna är avgörande för att få våldet att sluta. Därför vänder vi oss också till de unga förövarna. De som börjar chatta kan snabbt få hjälp genom att få en egen stödkontakt eller komma till en psykolog på 1000-mottagningen. Eller få vidare stöd ute i landet. För oss är det viktigaste att barn och unga känner sig sedda och trygga när de tar kontakt med oss. För många är det första gången de berättar om det våld som de utsätts för. Över 216 000 unika besökare sökte sig till ungarelationer.se under första året. Fler än 5 400 samtalskontakter togs på chatten och över 28 000 personer har gjort testet "Är jag i en schysst relation?". Mäns våld mot kvinnor kostar Sverige 43 miljarder kronor per år. Ett tidigt agerande kan förändra beteenden och rädda kvinnor och tjejers liv. Därför krävs omedelbara krafttag mot killars våld mot tjejer. Bara så kan vi uppnå det 6:e jämställdhetspolitiska delmålet om att mäns våld mot kvinnor ska upphöra. Det är vägen framåt för ett jämställt samhälle fritt från våld.